Hej och varmt välkomna! Idag har vi med oss Anders Öhman som ska lära oss allt vi behöver veta om sherry, eller hur? Ja, ska försöka. Ja, det är bra. Ja. För 12 år sedan... Kan vara det, ja. Kan vara det. Var vi på en pressresa till Italien. Det var första gången vi träffades. Ja, och flydde från turistmyndigheterna. Exakt. Mm. För de tog oss med till ett museum och vi såg en matmarknad. Ja. Så medan de liksom fick panik över att vi drog så sa vi, vi är ett gäng matmänniskor, matjournalister och allsköns löst folk. Vi måste ner hit. Så vi stack ner till matmarknaden och det var ju fantastiskt. Ja. Mm. Ja. Och de blev förtvivlade. De var förtvivlade. Hon ringde chefen. Ja, lång historia. Men grejen är så här, du är ju sommelierutbildad. Du har varit sommelier. Yeah. Ja, och du har haft sommelierutbildningar. Ja, fram till i våras. Så du är liksom Jedi på vin. Ja, så kan man uttrycka det. Ja. Ny titel. Ja, okej. Okej, ja. Jag köper det. Och grejen är den att jag vet ju att du har varit ute liksom och haft massa provningar med sherry. Mm. Och så frågade du mig, så här, jag passerar Uppsala, ska vi göra någonting med sherry? Och det vill jag verkligen. För sherry känns som att det är på väg upp igen. Ja, det är det absolut. Det har ju varit bara på väg ner länge. Och nu börjar det svänga uppåt och framförallt nu med alla naturvinsbarer och sånt så får det en rejäl skjuts. Folk, yngre människor börjar upptäcka det och inse hur fantastiskt det är. Men vad är sherry? Ja, sherry är... jag ska försöka göra det här kort. Sherry kan man säga så här, det börjar som ett vanligt vitt vin. Okay. Ett torrt vanligt vitt vin. Och det finns många olika stilar då. Och de här olika stilarna uppstår beroende på hur vi förstärker det. Alltså hur mycket vi tillsätter alkohol till det. Så de här vinerna då, det är ett vin som kommer nerifrån från Andalusien. Och det är väldigt varmt, hett, torrt. Och de viner vi får där nere från druvan man använder, de blir ganska ointressanta egentligen. Det är låg alkohol, låg syra, så här, inte speciellt kul. Ja. Och när vi har gjort dem, när vi bara jäst vinet så ser de ut så här, som ett vanligt vitt vin. Va? Ja. Så. Mm. Okay. Men sen kan man välja att göra, kan man gå två vägar. Den ena vägen då är att vi höjer upp det här vinet till från då 10,5-11% till 15%. Och då kommer det här vinet... Du får inte dofta än. Nej, ta det lugnt. Ja. Då kommer det här vinet att utveckla ett jästtäcke som lägger sig ovanpå vinet och skyddar det från oxidation, skyddar från syre. Och sen så kommer den här jästsvampen då att leva på näringsämnen som finns i vinet och samtidigt förändra vinets karaktär. Så, och då får vi en typ, och det är fino. Ja. Okej. Okay. Sen så kan man då välja, då tar vi den här. Sen kan man då välja att höja upp det då ifrån de här 10,5-11% till 17% istället. Och det vi använder då, det är ju, nu tar jag det glaset där. Okay. Det är ju då druvsprit, alltså sprit som är baserat på destillerat vin. Ja. Som du använder för att höja alkoholhalten. Ja. Och det, nu börjar jag få en färg som jag börjar förknippa med sherry. Ja, precis. Och då, och vad som händer då när vi höjer upp till 17%, det är det att då får vi inte det här skyddande täcket. Utan då kommer vinet hela tiden att utvecklas i kontakt med syre. Ja. Så att vinet kommer att oxidera under hela sin lagringsperiod. Det är det som påverkar färgen, eller? Det är det som påverkar färgen. Det är då vi får den här bruna oxiderade tonen. Som när vi delar på ett äpple, det blir brunt. Sådär. Ja, just det. Så att där har vi de två huvudtyperna då, av de här. Ja. Ja. Vad är din uppfattning om sherry då? Jättegott. Ja, det är jättegott. Nej, men för mig är det lite så här, okej, vill du veta den riktiga? Ja. När jag var yngre, när vi gick i gymnasiet, då var det en av mina bästa polare. Hans pappa hade gjort hemgjord rödbetssherry. Jag frågar inte ens. Men det var det som fanns i källaren. Ja. Som när vi var ute och festade, då kunde det ha försvunnit någon sån flaska ibland. Och det var ju som diesel ungefär i smaken. No disrespect, men det funkade. Det roliga var att sen kom det ju fram många år senare att pappan visste ju om att vi norpade, men han var bara glad att han varit av med skiten, som han uttryckte det. Men sen på äldre tider så har jag liksom, jag gillar ju den här typen av liksom lite starkare viner. Ja. Och jag, för mig har ju sherry varit lite så här, jag har väl uppfattat det som ett dessertvin. Nu sa du ett ord. Uh-huh. Ja. Som jag inte tycker om. Nej. Vi säger inte förrättsvin och vi säger inte huvudrättsvin. Och varför ska vi säga dessertvin? Så att, jag föredrar att vi kallar det för söta viner. Söta viner, ja. Okej. Ja. Men för mig har det fallit i samma fack som port, sautern. Ja. Men det här, vi kommer att säga att det här är ju då inte... normalfallet så är inte sherry sött.
utan det är torrt. Så det har ingen sötma, om vi inte väljer att söta upp det. Sen tror jag många fördomarna är lite också så här, det här dricks vid hovet, vid det brittiska hovet, så dricker Downton Abbey. Sherry. Ja, förmodligen så. Mm, yeah. Och det är ju otroligt nice. Mm. Men jag tycker ju om att man kan lyfta upp såna här så att man vågar, eller vågar dricka det även till vardagen. Bara för att det är njutningsfullt och gott. Absolut, det finns ingen anledning att inte dricka sherry. Man ska dricka sherry mycket och gärna jämt. För den som undrar, de här glasen är ju lite extrema. Ja. Jag använder de här tyvärr alldeles för sällan. Men de är ju, jag tycker de här är jättesnygga. Mm. Men du vill ha en sån med en sån här liten... Eller vad vill du ha för glas annars? Alltså, traditionellt så dricker man den då... Och titta, en spindel där. De har inte använt på länge, de glasen. traditionellt så har man såna här små, de kallar för copita. Såna här små höger... Alltså, de är i den här storleken, men liksom lite avsmalnande. Ja. Men jag säger det, vanliga vitvinsglas till sherry. Okej. Okay. Ja. Men nu var de här väldigt... De här var ju väldigt bildmässiga, de här. Så ja, de är jättesnygga. Snygga. Och här är en liknande variant fast med en lägre fot liksom. Det är till destillat egentligen. Men, ja, exakt. Jag lägger några länkar till lite bra glas i beskrivningen här under som man kan använda till. Så löser vi det. Ja. Mm. Okej, men nu har vi ju en härlig uppsjö. Liksom ett potpurri av godsaker. Mm. Mm. Så att jag tänkte då, bara för att få en idé om hur de är. Ja. Så tänker jag att vi för nu, så är det, nu har jag ju de två huvudstilarna där. Den som har det här gästtäcket då. Ja. Som blir lite... Som ett vanligt vin i utseende. Och så har vi den som är lite mörkare. Men sen har jag hällt upp en som är mitt emellan där. Ja, ja, visst. Ja. Mm. En lagom. Ja, men om vi... En lagom, ja, precis. Så om vi bara kollar på den så ser vi då att den ser ut som ett vanligt vitt vin. Ja. Ja, inga konstigheter. Så här. Men när vi sticker näsan i glaset... Du är här rumstempererade. Nej, den här är väldigt kall. Ja, just det. Var den du ställde in i frysen? Ja, den ska drickas riktigt kall, ja, helst. Ja, men de andra... Fast jag har inga problem att dricka den med rumsvarm. Men om vi doftar på den så känner du att det doftar inte som ett vanligt vitt vin. Nej. Den är lite skarp. Ja, nästan lite spritig. Ja, men framförallt så har du en del brukar tycka att det doftar lite lösningsmedel nästan. Mm. Och vad det är du känner så är det är ett ämne som heter acetaldehyd och det bildas av det här gästtäcket. Så. Så att du bakar ju en del. Ja. Ja, och då du vet när degen jäser och reser sig så och blir så här härligt mjuk och sådär. Ja. Då när du börjar arbeta den så pyser ju gasen ut. Ja. Känner du igen doften nu? Ja, visst, jag förstår. Och det är så att det här har sitt ursprung i gästen, både i vinet och i brödet. Ja. Mm. Mm. Och sen har här finns lite mandel, här finns lite citrus, lite gröna äpplen, gröna oliver. Ja, men jag tycker att den doftar väldigt mycket som krispiga höstäpplen. Liksom. Ja, absolut. Iskalla krispiga höstäpplen. Ja, absolut. Men har den här lite väldigt speciella doften. Ja. Så om vi tar och smakar på den. Ja. Och då känner du att den känns och smakar inte som ett vanligt vitt vin. Nej. Den är väldigt... Den är torr, först och främst. Ja, med den. Sen har den lite skarpt avslut också. Ja, men alltså den dör av fort i munnen. Ja, och så känner du att det är som vatten nästan. Ja, den är väldigt tunn, den har ingen kropp. Nej. Och det är återigen det här gästtäcket, för den konsumerar glycerolet du har i vinet. Mm. Och glycerol gör så att viner i allmänhet har fyllighet och kropp och sånt. Så det här blir, som man säger, en väldigt läskande vin. Det får ett väldigt, liksom rensa gommen. Mm. Så den passar då till väldigt då, smakrik mat och sånt. Mm. Och det här kommer intressera dig. Det här, förutom sake då, som jag också sysslar med en del. Eftersom att ni som tittade på när vi var i Tokyo för 4 år sedan insisterade att vi träffade ju faktiskt Anders första dagen. För han var där på sake-kurs. Ja. Och gick och käkade på den här fantastiska fiskmarknaden, den här frukosten. Ja, åt frukosten. Ja. Ja. Jo, så att något som det här gästtäcket också gör då, för det gör massor med kul grejer, det är att det producerar ett ämne som heter diketopiperazin. Du kände det. Ja. Och det här ämnet då, det är helt enkelt umami. Ah. Så att förutom sake så är fino och manzanilla som en annan typ. Det är de mest umamirika dryckerna, alltså alkoholhaltiga dryckerna. Nej. Och det här gör ju då att, till skillnad från vanliga viner som gärna reagerar negativt med umami, att vinerna blir surare, strävare, tappar i frukt och sånt, så funkar den här fantastiskt bra ihop. De matchar varandra. Och den här funkar också i matlagningen, att den lyfter smaker. Ah. Istället för att tillsätta MSG, det MSG så kan du ha fino sherry istället.
Så att det här är, det är ett väldigt, väldigt speciellt vin. Coolt. Mm. Mm. Okej. Okay. Vad ligger de här på prismässigt? Den här kostar 65 för en halvflaska. Ah. Ja. Mm. Och den här är då lagrad på fat i, under det här flortäcket i 4 år ungefär. Oh, jävlar. Mm. Och ändå är det så här ljust. Ja. Så det, men... det gamla fat, det är ett komplicerat system, ja, men det ska vi inte gå in på. Nej. Vi var ju till Brukladdik. Ja. Ja, på Island. Ja. Och de har ju en del av deras whisky lagrad på sherryfat. Ja, man kan säga att anledningen till att sherryindustrin finns kvar, det är whiskyindustrin. För att de köper de gamla faten? Nej, de smaksätter nya fat. Ah. Så att de lagrar sherry på fat som de återanvänder den här sherryn bara för att som smaksättning av fat. Och så säljer de tomma faten sen till skottarna. Dyrt. Så att tack vare sherryindustrin så lever fortfarande. Eller whiskyn. Ja. Coolt. Okej. Okay. Ja. Om vi då tar... Ska vi ta det här då? Om vi tar... den här då, som är den andra huvudstilen då. Ja. Och det är den som... Så det här var ändå en fino. Ja. Och den här kallar vi då för Oloroso. Det var den här som vi höjde upp då till 17%. Och då, det var den här? Det var den, ja. Ja. Alfonso. Mm. Mm. Och om du doftar på den... Åh, nu börjar det hända grejer. Åh, mm. Vilken... Det är liksom lite karamell. Det, du vet såna här... Så här som ser ut som gubben i månen, smör, kola, karameller. Ja. Och mycket torkad frukt, lite nötter. Ja, ja. Jag vill säga djup doft. Det är liksom doftar höst. Ja, om det. Ja, höstjakt. Mm. Det vet jag ingenting om. Men... Efter höstjakten vill jag bara tillägga. Efter höstjakten, ja. Okej. Okay. Ja. Jag ser ju framför mig när man rider på en glass sherry efter rävjakten. Okej, okej. Ja, mycket djupare doft. Du känner också här lite mer alkohol i den här. Ja, jag känner egentligen inte att det doftar så mycket alkohol, men jag känner de här dofterna, det här tilltalar mig så otroligt. Alltså. Men om du sa att det doftade spritigt om den förra, för den här är bara på 15%. Nej, men den var lite stickigare. Ja. Mm. Man uppfattar den så lite, men det kan ju vara liksom den liksom, det är ämnet som gör det. Mm. Ja. Mm. Men den här ja. Nu provar vi. Ja. Mm. Och nu känner du mycket mer tyngd, fyllighet. Ja. Är det någon sötma? Ja, absolut. Nej. Du upplever det som sötma, för den här har kropp. Nu känner du, den här är inte så tunn som den förra. Den har kropp, den har mer alkohol. Och så är det alla den här torkade frukten och det som lurar sinnena att tänka att ja, men det här är lite sött. Ja, men jag känner också att tungan drar ihop sig lite som en omogen bananaktigt. Liksom. Ja, den har en liten bäska. Så där har den. Ja, absolut. Och den här har ju då, den har ju fått en helt annan karaktär. De här, det kunde ju inte vara mer olika. Nej. Den här är ju då till mat, så ska vi tänka, den här ska vi tänka så som ett vitt vin till fisk och skaldjur och med väldigt umami-rik mat. Den här ska vi då tänka mer som ett rödvin. Ah. Så vi har den till grytor och lagrade ostar och såna här saker. Jag tänker så här, för det vore lite kul nu, för det första, de här går att köpa på Systembolaget här. Eller finns den här finns i alla butiker. Ja. De andra finns att beställa. Den där finns i många butiker också. Ja. Men de här andra går att beställa. Så då tänker jag så att när jag lägger i beskrivningen här inunder länkarna till alla de här, för det är lite kul om folk kan köpa dem, annars så faller det här. Då kan vi beskriva till också vad de kan använda respektive flaska till. Absolut. För då blir det liksom lite relevant. För jag tror att det där behöver man ha med sig hem. Mm. Se inte att det blir jättemycket kolstoppning här, men det blir jättemycket kolstoppning. Sherry och mat, det är liksom det är grejen. Alltså, man kan dricka dem och som de är och uppleva dem och uppskatta dem. Men det är först när de kommer till mat, det är då man fattar grejen med det. Är det någonting av det vi har dukat fram här idag som passar till något av de här? Eller tänker du att vi ska dricka dem först och sen smaka? Jag tänker vi bara så vi har pejl. Jag tänker vi skulle prova en till innan så vi har pejl på vad det är för någonting. Så att nu har vi den här kraftfulla, smakrika då Oloroso. Mm. Men nu har vi ett som står mitt emellan, och att den står där mitt emellan, det är för att egentligen kan man säga att det här är en hybrid mellan de två. Så om du ser, den är lite ljusare än en glas nummer 3. Ja, lite mer guldig liksom. Ja, djup guldfärgad så. Och om du doftar nu på den. Nej, vänta. Dofta först på den ljusa där. Mm. Så du kommer ihåg den där lite speciella doften. Och när du doftar på den andra så känner du det här. Det är lite samma, den där skarpa, men lite nedtonad. Ja. Och så har du mer utan så här nötter, hasselnötter, som de här torrrostade hasselnötter. Den här är, för att prata om något konsumentspråk, som en liten lättare variant av den på något vis. Mm. Den har ju dels den här karaktären från den här lite gästiga doften. Ja. Och samtidigt så har den här oxiderade tonen i den. Jag hittar också lite persika i den. Apelsinmarmelad finns i den här också.
Det här är så roligt, för mig då, som inte är en van vinprovare, mm. så tycker jag att det här är bra. Därför att det du gör, det är att du sätter ju ord på det som jag tänker så här, vad är doftar här? Och så säger du apelsinmarmelad, så bara, det är något som klickar i. Jag har en polare till mig som är sommelier. Han berättade en gång att det luktar som hans en nyklippt gräsmatta. Mm. Och då när han sa det, för det var så starkt förknippat just det doftminnet för honom. Men då var det verkligen också så här, ja men herregud, det är nyklippt gräsmatta. Och det där har hängt kvar så himla länge sedan dess. Ja. Men nu hittar vi inte här. Nej. Det kan vi påstå, det gör vi inte. Nej, så att vi har den här lite jästiga tonen och så har vi det här lite oxiderade. Om vi nu tar och smaka på den. Känn nu, den här är då... Det är återigen den här tunna känslan i den. Men du, ja, den är, ja, precis. Den är vattnigare än vad den här är. Ja. Men vilken smak det är på den. För här har du det här nötiga, lite torkade frukten och så från den, därifrån. Ja. Sen har du fräschören från den. Ja. Och du har den här lite lättare känslan. Och vad du har i den här, tack vare att... Vad det här är då. Det här, det vinet, det är samma vin som det. Va? Det är bara det att... Så det är exakt samma vin. Det är bara det att när den här har lagats färdigt under gästtäcket i 4 år. Ja. Då flyttar man över den till ett nytt lagringssystem. Utan gästtäcke? Utan gästtäcke. Så sen får den här oxidera i 8 år. Skämtar så att den, du? Så att den här är 12-årig. 12 år? Ja. Så att du har det bästa av två världar. Du har oxidationen och så har du gästtäcke. Har hon legat tunnare i 12 år? 12 år, ja. Vad kostar och, en sån där flaska? Ja, det vill du inte veta. Den kostar en sån här halvflaska, den kostar 99 kronor. Skämtar du? Och det är därför den är så skär och undervärderad, att du kan fortfarande få stora smakupplevelser. Från ett, alltså det är ett klassiskt vin. Ja. Precis som Bordeaux, champagne, ja, Bourgogne och sånt. Men man tar inte betalt för det. Nej. Man, först och främst så är det svårt att ta betalt för det, eftersom det är så pass liten efterfrågan fortfarande. Ja, ja. Men sen är det ju, man kan säga att man tillverkar här ett löpande bandsystem. Det är ett fat som är, kan man säga, ihopkopplade, så att man fyller på med nytt vin i toppen, och sen i botten så efter många år så plockar man ut ett färdigt vin, så man blandar och flyttar vinet framåt genom de här fatsystemen. Oh. Enkelt uttryck, eller det kanske inte var så enkelt, men det är så det går till. Ja. Så att det är en hela tiden pågående process som aldrig tar slut, det är som en evighetsmaskin. För de har ju hållit på i mer än 12 år totalt, så att de tömmer ett fat, fyller på upp i andra änden liksom, i systemet. Ja, typ så. Ja, hela tiden. Så att det pågår. Och ett sånt här system av fat, det kan hålla på hur länge som helst. Vi har en som är ett system som har hållit på sedan 1847. Så det är bara man stoppar aldrig, utan bara fyller på. Och på så sätt så får man ju ner kostnaden. Liksom, så här, för att med stora upplevelser. Okej. Ja. Men vad du menar med fatsystem, det är att det är mängder med fat. Ja. Det är inte det att det är ett stort fat. I olika åldrar, och sen så uppifrån och ner så blandar man så här hela tiden. Ja. Så, kan man säga. Så, och sen men, då? Ja, nej, men då tänkte jag, vi måste ju smaka, ha någon mat till. Ja. För att sanningen är att sherry är faktiskt världens enklaste vin att kombinera med mat. Uh-huh. När jag har de här provningarna så har vi massa olika små tapas och grejer, och så släpper jag dem lös, ger dem lite instruktioner och så säger jag nu, prova det här och se vad, liksom experimentera. Och så brukar jag fråga efteråt, var det något som inte passade alls till någon, var det något vin som inte passade alls till någon utav maten? Nej. Nej. Även om det är så olika stilar så krockar det nästan aldrig. Så därför är det väldigt lätt att kombinera med olika mat. Så här har vi ju ett klassiskt svenskt julsmörgåsbord, va? Absolut. En gruyère. Du vill ha en lagrad ost. Den är lagrad i ett år. Vi har en panna cotta. Superenkelt. Vi har lite smöriga oliver. Vi har serranoskinka. Och vi har saltlakris. Ja. Eller ja, du vill ha salta fiskar. Ja. Men det har varit lite olika grejer. Det blir... Det här är exklusiva grejer. Ja, men du väntar gott, nu. Gott och blandat. Vet du vad en sån jävla bit kostar nu? Nej, jag tänkte mest på lakrits. Ja, just det. Men enklare desto bättre. Ja, så eller hur? Men du hade inga tryfflar med? Nej, det hoppar vi över. Tryfflar? Ja. Alltså chokladtryfflar? Chokladtryfflar. Nej. Nej. Hur skulle vi haft det? Men jag har choklad. Det hade varit helt härligt. Ja, men vi kan kolla det sen. Vad vill du ha för typ av choklad? Vill du ha ljus eller mörk? Mörk. Okej, choklad då? Fälschlin Akra, 62%. Det blir sort och fint. Ja. Så.
Okej, hur börjar vi det här då? Jo, jag tänkte vi börjar förstås med finon där. Så att, jag tänkte ta en oliv. Mm. Det här är ju så klassiskt med gröna oliver och fino. En riktigt kall fino och så en varm sommardag och så lite oliver. Nu har det här friska, lite skarpa, salta smaken. Mm. Och de här gröna aromerna som är i den. Mm. Och så kombinerar det med den här finon. Du känner vinet bland annorlunda. Mm. De gifter sig otroligt bra. Mm. Wow! Mm. Nej men alltså... Det är häftigt. Det är som två kugghjul som bara... Exakt, exakt. Och alltså, jag brukar ha med ceviche. Ja, ja. Mm. Alltså, de marinerade fisk- och skaldjur och chili och... Du har lime och syra. Och socker och allting. Kaos. Totalt kaos. Och det finns, alltså, det passar så otroligt bra ihop. Och är det nu någon som gillar surströmming? Gillar surströmming? Ja, jag älskar surströmming. Ja. Ja. Surströmming är ju, det är ju så umamispäckat. Och så har den här skarpa karaktären på den, för det har den ju. Ja. Kombinerar du då den här med finon som har mycket umami och en skarp karaktär. Alltså det finns inget bättre. Du kommer aldrig vilja dricka någonting annat. Ja, det är uppfattat. Ja, det är bra. Okej, bra. Ja. Och surströmming, det har vi inte ätit än i år, så det blir av. Mm. Men då kan vi tänka så här att vi har ju skinka då. Ja. Och den är ju då lite mer, den har ju mer umami i sig. Den har en lite djupare smak och då tänker man, ja men då ska vi väl inte ha det här lätta vita till det. Mm. Men det ska vi. Mm. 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 Hade vi haft ett vanligt vitt vin med hög syra och sånt där, så hade umami fått liksom det vita vinet bara fara iväg och smaka surt. Mm. Mm. Men här, återigen... Det förstärker liksom skinkan smaken på något vis. Jag gillar det du sa med kugghjul. Det är liksom verkligen, de går i varandra. Så. Ja, för det är så häftigt. För ibland får man verkligen den upplevelsen så när man säger att det passar så bra ihop. Mm. Och när man känner att de verkligen supergifter sig. Mm. Mm. Och här var det så att den liksom... Det var som att den förstärkte karaktären på köttet. Mm. Du kan... för den här... nu sa jag aldrig vad det var. Nej, Amontillado kallas den här. Amontillado. Och den funkar också. Den funkar kanon alltså till mandlar, marconamandlar och sånt sådär. Men också till skinkan. Okej, okay, otur jag tar en bit till. Mm. Mm. För den har ju mamma karaktären, men sen har den här lite nötiga känslan som man också får i skinkan då. Den här tycker jag var ännu bättre. Mm. Ja. Oh. De har lite grann den här när man ska tänka mat och vin så är det ju väldigt mycket med att tänka vågskålar. Mm. Att har man mycket intensitet i maten så ska man försöka hitta mycket intensitet i vinet också. Och du har mer intensitet i den här, mer smak. Vilket gör att även om det här passar bra så funkar det här bättre. För vi har lite samma aromer här, nötiga, och vi har lite mer intensitet i den. Är du med? Good times, yes, ja, yes, okay. Yes. Det här var ju jättehäftigt. Ja. Det här är favoriten alla gånger hittills. Ja. Mm. Vi går på osten då. Ja. Gruyèren. Där har du ju en nötig smak, krämighet, gräddighet. Och det är så jävla gott. Ja. Mm. Den är inte så, den är ju väldigt snäll. Mm. Jag förstår varför den här går hem liksom, som en man. Den är inte så aggressiv i sin liksom, lagring. Men den har kropp. Ja. Mm. Mm. Vilken spontant tänker du skulle passa till den här? Ja, men kanske den här då. Mm. Du skulle inte våga dig på den då? Jo. Som har lite kropp och lite fyllighet och nötighet. Och väldigt sån nötighet och så. Så, testa. Alltså, när du... Det här vinet, när du tänker när du går ut på krogen idag, så det är nästan stann. Vad har alla ställen på menyn? Ja, de har någon typ av hamburgare och sen har de ost och charkbricka. Ja. Man tar in så ost och charkbrickan. Ostar, lite skinka, lite korvar och sånt. Alltså, du kan inte hitta ett rött vin som passar till alltihop. Du kan inte hitta ett vitt vin som passar till alltihop. Men ta in en sherry. Så det är liksom det perfekta till de här charkuterierna. Stenhårt. Och sånt. Mm. Tänk att gå till liksom ett bra ställe, äta en hamburgare, äta charkuterier och så dricka sherry till. Visst. Klart du ska. Fy fan. Vad finns det för ställen? Finns det någon bra hamburgerställe som serverar sherry? Jag lovar, den första som gör det bra, dit kommer jag och testar. Tyvärr är det ju väldigt få ställen som har sherry överhuvudtaget. Ja. Och har de det så är det på helflaska. Det är väldigt få ställen. Hittar jag ett ställe som har sherry på glas, då går jag in och stödköper. Ja, visst. Men om du tänker åt du upp all ost? Ja, det gjorde jag. Men jättegott. Ja, ja. Mm. Men du ska ta en till. För,
För Oloroso då, den är ju väldigt, den är, har ju den här kraftfulla, fylliga, smakrika karaktären. Men vi skulle kunna kombinera osten med motsatsen. Mm. Och då är det finon. Mm. För att vad vi har i osten så är det mycket umami. Ja, ja, ja. Mm. Och det har vi här också. Så frågan är, skulle det här kunna funka till osten också? Det funkar, men jag tycker det där är mycket godare. Mm. Ja. Men du känner liksom det, vinet är fortfarande där. Ja. Du får, nötigheten kommer fram. Ja. Du saknar lite grann den här att du har samma tyngd. Mm. Men det funkar bra. Ja, det gör det. För att umamin i osten ställer inte till det här. För dricker man ibland viner till ost, då kan man känna att det här går åt helvete. Mm. Det skär sig i munnen. Det, man känner, man behöver inte vara någon finsmakare, utan man kan liksom bara känna att det här var inte bra. Det här är ju bra till. Det känns att det funkar. Alla de här tre vinerna funkar genomgående till en massa olika ostar. Så att vill man ha ett säkert val, ta en sherry. Om man är mycket kraftfulla ostar, smakrika ostar, så här, lite tuffare grejer, då ska man ju ha en sherry som har lite sötma i sig. Ja. Så tänk den här med lite sötma. Ah. Vi har en sån där, vi kan ta den sen, du och jag. Okay. Ja. Vad har vi mer? Vad har vi i det här glaset? Ja, det här är ju, alltså, det här, om du tittar på det här, det finns, bara titta på de fyra glasen vi har. Ja. Att det går från det här väldigt, väldigt lätta ljusa till det här som ser ut som sirap nästan i glaset. Bara genom att titta på dem så ser vi att området Jerez, som är det vi pratar om, det finns ingen annan vinregion som har sånt stort brett spektra i vinstilar. Det måste vara från Jerez för att få heta sherry. Ja, exakt. Mm. Så att du ser, det är liksom, det är nästan gammeldansk. Ja, det är väldigt, väldigt tjockflytande sådär. Om du sticker snoken i glasen nu, så... Yes! Men på något vis är ju det här man förknippar så mycket med sherry. Ja, den här söta. Och sött och brunt sådär. Ja. Men det här är kanske... när vi provar den här sen, så det här är nog det som du kommer säga. Det här är sherry, det här är tantsherry. Ja, ja, ja. Men här har du ju alltså fikon, russin, dadlar, choklad, lakrits. Det är nästan så du har svarta oliver och soja och melass. Alltså det är ju så otroligt mörka, söta. Ja. Otroligt komplex, va. Känner du också att det finns lite som en eukalyptuston i den? Som sån där lite fräsch grön ton i den. Någonting som ni är ovanpå. Mm. Visst är det en otrolig doft? Och den är ju fantastisk. Mm. Hur länge är den här lagrad? Den här lagrar 8 år. Också i ett sånt här system. Men den här är gjord på torkade druvor som man sedan har pressat. Och så. Så man semitorkar dem? Ja, det är ungefär som när jag gör Amarone. Uh-huh. Men här är på väldigt, väldigt söta druvor från början. Så att det här blir otroligt sött. Och sen förstärker man det då. Så det här är Pedro Ximénez. PX kallas de också. Ja. Ta och smaka. Jättegod, men den är nästan trögflytande. Mm. Det är som lättvispad grädde eller olivolja eller någonting, och så är den ju intensivt söt. Och så kommer alla de där aromerna vi känner i doften, och kommer ju igen i smaken. Men vad kombinerar man det här med? Det kan man ha massa spännande grejer. Känner du förresten att det är som en liten pepperhet i eftersmaken? Kanske, ja. Sen lite. Nästan som lite chilighet. Ja, så är det liksom lite olivolja man har gurglat lite. Ja, den här är ju då en... oj, kom getingarna igen nu. Då känner jag att vi öppnade och provade söta vinet. När jag började vinbranschen på mitten av 90-talet, då var det en grej att man köpte PX, Pedro Ximénez, och sen så hällde man det nästan som kolasås över vaniljglass. Oh. Och det är ju gott. Men man kan ju, om man har en... Jag gissar att du har en glassmaskin. Jag har sett vad du har för ditt lager här ute. Ja. Ta russin och så lägger du dem i Pedro Ximénez. Och så de sväller upp och blir mjuka. Och sen tar du och kör en vaniljglassmet. Och sen så kör du den halvvägs i maskinen. Och sen så häller du i vinet och russinen i, så du får som en rippel i den. Och så dricker du det där till. Det är ganska gott. Ja. Som en romrussin fast med sherry. Ja. Mm. Vi ska testa choklad. Choklad är ju ganska svårt till vin. Mm. Det finns något som inte håller med. Men de har fel. Ja. Mm. Om vi tuggar på den här då, då känner vi att här får vi lite samma känsla. När vi tuggar den och blir lite mjukare får vi den här lite krämiga chokladkänslan. Vi får den här intensiteten som vi hittar i vinet också. Och sötman. Mm. Så vi nu tar och testar.
Holy hell. Mm. Det är ju inte äckligt. Det är inte jätteäckligt. Nej, man blir inte förbannad. Ännu bättre är det om man har mjuka tryfflar eller kladdkaka eller någonting. För då får man nästan exakt samma konsistens som vinet. Men du, vet du vad jag skulle vilja göra? Ja. Jag skulle vilja göra en pralin och så ha den här i en ganache. Som en del av fyllningen. Absolut, det är ju perfekt. Mm. Ja, och så använder man den här, liksom, vad sa vi att det var? Jo, men akra, 62% typ. Så jag använder den till skalet så får den här bitterheten runt. Återigen för att ta det här du sa med kugghjulen. De här smälter ju ihop. Du känner liksom inte var vinet slutar och var chokladen börjar. Men, jag skulle säga, och det är jättegott. Ja. Men det är ju inte jättespännande. För du menar att det är så liksom så här, men det här är jättegott. Nu provar vi någonting annat. Någonting som är lite spännande. Ja. Ska vi göra det? Ja. Ja, då kör vi lakrits. För om choklad är svårt till vin, så är lakrits. Och saltlakrits. Saltlakrits då, va? Men det är lite hårdare, så vi får tugga lite grann. Det kommer att göra sig jättebra i bild. Och så pratar vi samtidigt. Smacka lite här. Ja, exakt. Vad ser jag nu då? För att jobba med kontraster är kul. Men det är svårt. Svårt att få det lyckas. Så här har vi då återigen de intensiva, rika smakerna som vi hittar i vinet. Med sötman. Men vi har också sältan som då kontrasterar. Okej? Okay? Ska vi prova? Det är lite samma effekt, men med en knorr. Du får med sältan och det som. Så, du vet, söta vinor och salta ostar, gorgonzola. Och sånt, samma sak här. Men alltså, det är bara liksom... Det blir en mysig blandning. Det är inte så att de liksom kontrasterar liksom mot varandra. Den bara hjälper av allt. Och så blir det blir något spännande händer där. Och smaken funkar jättebra med lakrits. Wow. Och jag är inte så förtjust i lakrits annars. Liksom. Jag kan äta ett par såna här bitar. Det här var jättehäftigt. Kan man börja äta mer. Men alltså, det här kan man ju se till lördagsgodiset. Absolut. Jag skulle säga, den här skulle jag ta till dillchipsen. Ah, okay, och det här då till gott och blandat då, så här, med lakritsen där. Men du, vi har ju den där panna cotta kvar. Ja, vi har panna cotta. Och den... ska vi se, där har vi skedar också. Undrar om det här blir bra. Jag gjorde det här hastigt igår kväll. Ja, den ser lite annorlunda ut sådär, men det går säkert bra. Men grejen är att när vi ska tänka mat och vin, så ska vi liksom försöka tänka då... Vi sa det här med vågskålarna och sånt här. Ja. Och det här är ju en sån här fin, mild, snäll... Nej, men det var bra. Snäll, mild, söt, vaniljig, rätt krämig grädde då, va? Ja, det är ju bara grädde, socker och kanske gelatin och vanilj. Ja, ja, exakt. Så det är ju verkligen liksom hopplös på många sätt. Ja, och ska vi då tänka på vågskålarna här, så blir det här ojämnt då. Vi får det kraftiga vinet här lättare. Men vi tänker, vi kör på det med kontraster. Så vi tar lite panna cotta. Ja. Och så kör vi på vinet. Det är en kombination som inte bör fungera, och jag skulle säga att den fungerar sådär. Jag tycker att det blir lite väl sött. Jag tycker att det blir för mycket kräm på kräm på kräm. Ja, och den tar, jag tycker, den funkar okej. Okay. Ja. Men vi får mycket, det blir väldigt eldigt, att vi får mycket alkohol från vinet. Och vinet tar lite över. Men det blir ingen sensation. Nej. Men, skulle du ta någon annan då, eller? Nej, det ska vi inte göra. Utan vi ska ta samma igen. Uh-huh. Men grejen är att den här kombinationen gifter sig inte i munnen. Så att då ska vi gifta ihop smakerna utanför munnen. Så vi tar lite utav, några droppar utav vinet där. Och sen så liksom bara så här, viker in, du vet, som när man ska göra en soufflé. Ja, fold. Fold. Ja. Sådär, inte vispa. Så, då provar vi igen. Nu blir det som crème brûlée eller crème caramel. Ja, för du får den här kolan. Ja. Du får den här kolasmaken som en crème brûlée när du har haft på ett sockerlager och bränt av det, och du får en kola. Du fördjupar smaken på desserten. Och jättegott. Och det blir så förvirrande, för att när vi tog dem var en för sig så funkar det inte så där jättebra ihop. Men när vi kombinerar dem innan vi smakar på det så funkar det. Det var inte dumt, va? Fy fan, det här var jättekul. Ja. Så de här, vi sa ingenting om priserna, men den här, vad sa vi, 65, 99 och den 12-åriga där. Och den här 8-åriga och då som kostar också 99. Och den där, Nektar. Det är den här. PX:en här. Ja. Vad tror du den går på då? 300?
Den kostar... Nej, det gör den inte. Den kostar 90. De har ju något fel. Visst är det något som, ja, något som är fel. Det är bara det att man har kunnat laga den så länge och ta så lite betalt för den. Ja, men du, ska vi avsluta med någonting? Ja, vad är det där då? Det här är... det här är en lite äldre sherry det här. Du, nu råkar jag ju ha sett att det står 30 på den. Ja. Är den här lagrad i 30 år? Ja, det här är... jag ska strax förklara vad det är för någonting för dig. För det är lite speciellt där. Så du ser, den är mycket djupare än den där Oloroso som vi hade. Verkligen. Ja. Och en liten sniff i glaset där. Nötter, torkad frukt, läder, kryddor och så. Också vad jag skulle verkligen förknippa med sherry. Mm. Men också med en riktigt bra konjak. Eller, ja, kanske eller, det. En brandy eller en bra whisky som inte är rökig. Ja. Fast utan alkoholen. Ja, det är alkohol men inte lika mycket. Inte lika mycket, det är hälften mot vad det är i en konjak. Alltså. Ja. Ta vi smaka. Wow! Men här får lite mer... är det här lite högre alkoholhalt i den här? Det är 21,5. Ja. Den där. Mm. För att... Du får en lite alkoholkänsla, men du får jättemycket så här russin och... Mm. Alltså, wow! Den är så intensiv och den hänger kvar. Ja. Och grejen är att om du, när vi är klara med det här, så låt den stå på diskbänken här. Till imorgon. Och sen när du kommer hit, öppnar upp dörren imorgon, så kommer hela rummet här och doftar utav det här. Det här är då, som sagt, en 30-årig sherry. Och ja. Grejen är att det här är då en Amontillado, precis som den där. Ja. Och det innebär att den har först varit en fino. Så den har varit legat under gästtäck i 4 år. Man har tagit bort, man har flyttat till en annan tunna utan gästtäcke. Ja, och där har den lagrats. Så att det här vinet är det här. Jävlar. Det är samma vin. Så att först så har man lagrat den 4 år under gästtäcke. Ja. Sen har den gått över till ett nytt sånt här fatlagringssystem som kallas Solera. Och så har den lagrats ytterligare 8 år. Sen när den är klar och har blivit vinjabe så går den över till ännu ett lagringssystem. Och där rullar den på i över 20 år till. Så att det vinet är samma som det. Så det här vinet kan alltså lagras i över 30 år. Men vad har du för prislapp på en sån där då? Den kostar 259. Och det är ju ingenting. Och det enda man har gjort, det är bara att ha flyttat vinet. Ja, flyttat det framåt i utvecklingen. Och... Men du måste fortfarande haft plats för tunnan i ett lager i 30 år. Ja, det spelar ingen roll vad du har för smart system. De har ganska stora utrymmen. Jo, men ändå. Och jag menar, det coola med det där, det är att när jag var 16 år, då gjorde de vinet. Är du så gammal? Ja, jag är så gammal. Släpper det. Det är sorgligt. Ja, det är sorgligt. Fast det är en tröst i att jag är mycket, mycket äldre. Ja, det är en tröst med jag hade nästan ålder inne för att dricka den där. När det gjordes. Ja. Herregud. Vad är det du spiller upp nu? Nu går vi på tantewhisken. Nu tänker vi att nu är det Downton Abbey och de får i såna här små kristallglas. Då. Ja. För det här är då, det vi har provat, förutom den sista så har ju allihop varit helt torra. Ah. Och det är normaltillståndet för en sherry, det är att den är torr. Ja. Men det som då har exporterats och blivit känt som sherry, det är då den som är uppsötad. Och då ser vi, det här är ju någonting, det ligger mitt emellan de två där, va? Ja. Mm. Och du känner den här lite choklad och lakritstonerna som vi har från den. Och så den här nötiga, torkade frukten som vi har i Oloroson. Jag gillar ju sånt här. Gossigt alltså. Men nu, efter att ha druckit de här andra och tyckte att det här var jättegott. Mm. Då tycker jag nästan att det här är för söt. Förstår du vad jag menar? För de här tycker jag var jättegoda. Den behövdes inte sötma. Nej. Men här är ju tydlig sötma. Ja. Och jättegod. Men vi heter det, men hade jag börjat med det här, jag tyckte att det här är sherry. Mm. Och så tyckte jag att de här var torra. Mm. Men nu känner jag ju sötman i den här på ett helt annat sätt. Ja, absolut. Gud, den här, det här är då 75% utav, nej inte det, 75% utav Oloroson, den 8-åriga, och 25% utav den. Och sen har den fått lagras ytterligare i en Solera, den här, 1847. Cool. Kostar också 99 kronor. Ja, alltså... Det är roligt att de inte kostar så mycket och är så goda. Nu finns det ju, det här är ju González Piaz som de här skärren är från. De är ju jättestora. Ja. Så att med volymen så kan ju de hålla helt andra priser. Men tittar man på de andra stora också så har de också väldigt bra priser. Nu kommer ju mer och mer de här små bodegorna. Men lite mer alltså, från specifika lägen och så. Och då kan priserna rasa upp så där så att de kostar
250, 300, 500 kronor och sånt för då ja, de är inte 30-åriga som man är någonstans där. Så att det kommer ju en helt ny utveckling. Mm. Men basen är ju de här gamla traditionella bodegorna med ett par hundra år i nacken. Och, men nu kommer den nya generationen. Så att det finns otroligt mycket att upptäcka. Och framförallt att upptäcka att du kan inte hitta en maträtt som du inte kan hitta en typ av sherry till. För det finns ju många fler förutom de här kanske olika sötterna. Kanske blir en sherryresa. Jag kan följa med och guida. Ja, jag kan tänka. Men du, alltså tusen tack. Det här var ju skitkul. Ja, jag är jätteglad för att komma hit för att det här gör mycket för sherry kan jag säga. Ja, du brinner lite för sherry. Lite. Det är ju så här också. Ja. Du är ju också jävligt duktig på sake. Ja, jag kan lite grann, ja. Ja, vi måste göra någonting om det lite längre fram. För det är många som frågar och jag tycker att det är precis som sherry så är ju det en sån grej som vi bara slentrian köper. Och vi förstår inte hur jäkla gott det kan vara. Nej. Så det kanske får bli nästa grej. Det gör vi. Då kommer jag ner till dig. Ja. Och så gör vi någonting där nere. Absolut. Uh-huh. Sitter vi i hamnen i Skillinge och äter lite fisk och skaldjur och sånt. Det är exakt. Sämre kan man ha det. Ja. Du, tack så jättemycket för att du kom hit. Tack ska ni ha. Tack för att du kom. Gå in om ni vill veta mer om Anders så lägger jag länk till hans Instagram. Är det som gäller huvudsak? Just nu, ja. Ja. Ja, det går bra. Bra. I beskrivningen här under där hittar ni också länkar till Systembolaget för de här olika skärrorna och vad de passar till. Köp sherry, testa. Har ni några andra önskemål på vad vi ska släppa med Anders på så skriv jättegärna en kommentar. Tusen tack för att ni har kollat. Ha det så bra. Hej! Hej!